Han kommer att komma tillbaka när som helst och han kan vara beväpnad. Han måste hitta något sätt att stoppa honom. Om jag knyter repet runt vårt träd blir detta en bra snubbeltråd. En snubbeltråd räcker nog inte. Jag får förbättra fällan. Lite bark, grus och löv blir en perfekt dödsteg. Då var det färdigt. Han kommer alltså trilla här. Varje sladd i bomben bör ha en unik funktion. Om jag klipper av en sladd bör dess funktion brytas. En bra idé vore att kapa klockpulsen till räknaren. En vanlig bombtillverkare skulle nog använda en röd sladd. Här går den röda rakt till dynamiten. Jag har svårt, vilken ska jag ta? Rött är sött. Gult är fult. Blått är vart. Ett svart troll rinner på noll. Ett gult hus har fyra väggar. Två röda läppar. Och en blå 60. Den blåa får det bli. Nej, det fungerar inte. Nej, jag rycker klockan. Jag visste hela tiden att jag skulle klara det. Det är ju MacRobert.